think you can beat our Ferrari? Forget about it. Okay, this is Sophie. Hello, Sophie. Hello. She's been driving the Veyron today. Yes. So Magical. yes. Yes. So this is from not 450, from 50. And sitting in a 458 Italia versus AMS Alpha 12 Plus. And of course we have to cheat. So hit it, gasa. You cheated! Yes, very! Han är nog full av geni liksom. Han är inte en 22-23 byggt bil, beställt delar från USA, AMS då, men byggt den själv. Helt fantastiskt. Ja, helt sjukt. Mäckare. Ja. Så körde han på trailer till från Österrike med liksom. Helt stört. Men han ville dra mot Veyronen och det måste vi få till imorgon. Christian vägrar ju dra mot Königseggen. Så vi måste dra mot Veyronen, men Daniel, vad händer här? Efter att stå och kolla. Som är en paj. Han stod där borta innan. Jaha. Man får flytta sig. Den som inte har bränt. Ja, det är det. Den går i racebensin också. Jaha. Alltså det är megafusk liksom. Jag råkar tanka i 95. Ja, exakt. Nej. Den har 1300 hästar och på racebensin och sen 1150 på vanlig bensin. Så ja, den är helt crazy liksom. Ja, det kan väl inte vara någon som har något nytt. Nej, motorcykeln bara sticker liksom. Så, hallå? Hello. Everybody, Sophia has a new 458 or another. Yeah, what happened with the first one? Sold nothing. I sold it on auction, like Sophie's Ferrari. Yes. Now I don't have it no more. But now you have this one with Yes. Italian stripes and layers. Yes. And it's almost as fast as Nissan. Yes. Am I mean? Oh yes. Fantastic. We are now doing a test run in the Alpha AMS 12 Plus versus a BMW RR 1100. Just a test run to test the traction of the car before the actual race starts. That's quite fast because of a short run. I say to you, it is faster than ever. But I see to him, but I mean, it was not even off the track.
I say that it's much long. It's much long. Yeah. Ja. Ja, jag håller till höger. Ja, han är i mitten. Ja, Ja. AMS Alfa GTR mot Nissan GTR mot BMW RR 1100. Rullande start 70. När han släppte av där så tror jag uppe på 320. Det gjorde han när vi åkte, då var vi uppe i 320 där. Men har han kört mot Bugatti? Nej, Bugatti vill inte köra mot honom. Nej, han vill inte bli förnedrad. Men han ville ju göra det, så att... Han ville det, va? Ja. Men han ska ju med ner till Ängelholm. Men varför? Det är ju också lite... Okay. Switzer P800 with change pistons versus AMS Alpha 12 with burnt. Hello. Hello. And versus S1000 RR with Anders. So let's give him a head start in the bike so we can see him. Give him a big head start. Okay, so let him go. So 322 with open window. Chase him. So he's gonna go for it, and we'll try to chase him. Okay, sure. Go, sir. Sure, go. We on him. Left. No. That's good. Wow, so what speed did we hit? I think we drive now 222. But on the straight, or you hit the rev limiter on 7? Yeah. So what speed did you hit? On the straight? Yep. Yeah. 322 kilometers per hour. So that's the rev limiter? No. Oh, it's higher. Yeah, it's much higher. Oh. Wow. Vad kör de? Bestämt då, eller? Ja. Ska se, jag kan köra under hand.
För jag vill ju åka med, men jag vill samtidigt racea motorn med turbo. Ska du åka med då? Och sen så kör jag med turbo. Okej, vi gör så. Filma här då. Okay, my front Phil and I drive turbo left lane. Okay, race with my turbo. With Veyron versus Porsche. My Porsche. Porsche? Yes. Okay. Not the Ferrari? No. Okay. And Yes. maybe I start a little bit before and then you... Yes. Okay. Hi. Speak you English? Ein bisschen. Okay. Nicht so gut, aber ich verstehe ein bisschen. Is there stone or? Sehr schönes Auto. Ja. Ich habe keine Sportsitze da drin. Aha, es ist das Komfortsitz. Ja, aber ist nicht gut, um schnell zu fahren. Ja. Du sitzt nicht gut. Es ist gut so in Paris. Ja, ich bin da. Gustav sagt att det var en Anders Bugatti. Nummer 1. Ah, nummer 1. Ich habe vorher gebremst, dass du ihn filmen kannst. Hast du ihn gefilmt? Ja, gefällt.
Sehr schön. Farbes Interieur. Yeah, it's good. Yeah.